Sverige finns det krafter som kämpar mot att samhället ska bli mer demokratiskt och mer liberalt, inte minst inom den religiösa världen. När Sverige blev sekulärt för ungefär 15 år sedan så skulle Svenska kyrkan bli en frikyrka precis som många andra kyrkor. Men Svenska kyrkan har fortfarande myndighetsstatus och det är de som till exempel begraver hinduer, kristna, ateister och muslimer. Man kan tycka att det är ett stort steg att kommunalisera begravningsväsendet, så därför har jag tagit fram ett mindre radikalt förslag. Church of the Flying Spaghetti Monster är en kyrka där det odlats nästan lika knäppa föreställningar och världsbilder som inom Svenska kyrkan. Så den som är rädd för att släppa in radikala krafter i begravningsväsendet kan lugnt och tryggt sätta sin tilltro där. Vi kommer att utjämna orättvisorna i samhället genom att låta en annan kyrka ta lite ansvar för en gångs skull. Och det kommer onekligen att blåsa liv i debatten om hur det är att leva med en avvikande livsåskådning. Som kristen kanske man tycker att det är lite konstigt att man ska begravas av någon som tror på ett flygande spagettimonster som har skapat allting. Men det här är någonting som vi ateister har fått leva med varje dag.